Vi börjar närma oss premiär på vår fantastiska föreställning. Och vi skulle bara vilja ta med er på en kort tur bakom kulisserna och se på förberedelserna. Om vi tittar bak här så har vi här. Jo, men... Jag tror vi tittar bort istället. Tittar bort istället skådespelarna som förbereder sig här ute i sina loger. Här inne i herrlogen har vi Max och Robert som... Snälla Colin! Ja. Ja. Sen har vi damlogen där vi brukar dela upp i herr och dam på teatern. Och sen här borta sitter Daniel som har lite svårt att lära sig sina repliker. Så han ska bara titta lite försiktigt. Det går för honom. Hej Daniel! Har du... Det går inte! Jag kan inte!